Şefi Raşit Voeller, Şefi Raşit Otta. Beregnare, avrunde svaret til 30 måler. Okay. Jeg tror, jeg skulle ikke have behøvet gøre den her. LG av 8, og dermed LG log 7. Men jeg kan vel vise min skjerm i stedet. Så log 8, log, skriver jeg, 8, og dermed log 7. Som ni ser här kanske, det finns en log som säger så. Att man kan multiplicera dem. Så om vi kan multiplicera en log av där. 8 gånger 7. Det går också. Exakt samma svar. Mm? Det är den som de säger. Att log av ett tal och därmed log av ett annat tal. Det är samma sak att log av produkten av de två talen. Så vi tittar på B. Ln av 8 är därmed ln av 7. Så vi ska ta fram igen skärmen. Så har vi ln 8 och därmed ln 7. Så det är 4,02. Men som sagt, det är exakt samma princip, samma regler som gäller, eller lagar som gäller. Så vi kan göra också ln av produkten av dem, 8 multiplicerat med 7. Så får ni exakt samma svar. Jag hoppas att ni kommer att komma ihåg den när det är dags att använda alla dessa lagar.